Ja, känns det inte som det är väldigt många kampanjer just nu? De ser förstås lite olika ut, men temat är oftast föreningens existens står på spel. Och om alla som någon gång varit i närheten av en ishall bara skänker en extra slant eller gör en extra insats precis nu, så blir det jättebra i framtiden. En kampanj köper jag, en annan känns desperat och en tredje mest pinsam. Malmös hockeyspelare har fått mycket kritik för att de inte omedelbart accepterade en lönesänkning när klubbens ekonomi vacklar. Men det tycker jag är en snäv analys. Frågan är ju snarare hur Malmös klubbledning med Percy Nilsson och nya klubbdirektören Stefan Kryger i spetsen efter bara ett par månader kan hamna i en sån kris. Vem satte ihop den glädjebudgeten? TV-serien Percys pågar blev tydligen inte den ekonomiska framgång som planerats. Men när en elitserieförenings ekonomi beroende av ett tv-experiment, då är det lätt pinsamt. Malmös problem är snarare att klubben inte står för någonting. Något år är det stjärnlaget eller det elaka eller hatade laget. Sen skulle det satsas på ungdomarna, men då värvas ändå en gamling som Niklas Sundblad. Så skulle det bli tv-laget, men då läggs serien ned. Men det är klart, vem kan hoppas på konsekvens hos en klubb som på 5 år haft 4 klubbdirektörer? Södertäljes Nu jäklar-kampanj ger en helt annan känsla. En mental nystart uppbackad av åtgärder som att göra sig av med Christian Garn och hitta nyförvärv som Lubomir Sikeras. Risken med den typen av kampanjer är förstås att du bara har en chans under en säsong. Nu jäklar 2 skulle inte ge samma känsla om man säger så. Men det var rätt att agera, och andra perioden mot Frölunda i tisdags visade att Södertälje inte behöver hamna i kvalserien. Vad slutligen allsvenska AIK Hockeys kampanj kallas vet jag inte, men desperat är den. AIKs ekonomi blöder, och därför har klubben som ett mantra försökt vädja till folks lojalitet för att få bidrag och publik och nya bidrag. Och någon gång är det väl okej, men inte i längden. AIK måste hitta en annan grund än folks lojalitet. För om den akuta krisen snarare visar sig vara det normala tillståndet och matcherna i sig inte lockar, så känns ju kampanjen mest som att försöka skydda sig mot regn med ett paraply byggt av papper.